Morgon, Lars. Jag tar lite kaffesump och ljus, Lars, så försvinner blomflugorna. Jag missade en gammal morota här borta, där det har varit blomflugor. De gillar inte kaffe, vet du. Det är fina grejer. Tips, Lars, tips. Jag tipsar. De flyger här, men jag tror de drar snart. Ser du, Lars? Jag ska ta ut den här jävla paprikan. Det blir ingenting på den. Sätta tomater istället. Det är så, Lars. Det kallas för vidhållelse av tillväxt. Tillväxt. Vidhållelse av tillväxt. Förstår du, Lars? Vi är bildade människor. Vi kan det där med ordförvrängningar. Orden. Svenska ord, säger han. Vad sa han där? Var det Beppe Wolgers? Fan, jag var uppe och hoppa, vet du. Det blir en barngjorda, Lars. Det är bara tillväxt, vet du. Med tillväxt. Det var tillväxt i skogen. Tralalalala, tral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 a. Det var hoppi, soppi, hoppololopp. Hoppi, toppi, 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 toppi. Här är min gallon, Lars. Här är gallonen. Man har varit med om mycket den. Jag har sett mycket elände. Oj, oj, oj. Det är bål. Ska vi ha bål, Lars? En bål. Jag bålar lite. Vi lägger på golvet så länge. Vi kan man gubbar inte så noga med vad man lägger i sakerna längre. Det har ingen betydelse. Nej, det har inte det. Men fan påstår något annat. Tompa Kros. Nu tar vi de här pinnarna, Lars. De har ingen funktion att fylla längre. Sant. Pinnarna ska bort. Jippi. Nu ramlar de. Men jag kan inte ha massa jävla blommor som inte ger något. Det går inte. För här är mannen med de gröna fingrarna, vet du. Han ger upp. Ja, men får man ingen tillväxt och är det något matnyttigt, då kan det vara. Det är fröjdepinnen, det kan man titta på ändå. Fröjdepinnar. Vi förbereder oss för den här pinnen. Här finns det grejer, Lars, här. Det är jul på den där också. Det är jul på den där som är där ute, Lars. Det är jul. Nu är jula igen i Karlstad. Tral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 
Här fick man ta i lite, Lars. Hur fan, och njurarna spricker. Nu börstar lite. Börstar lite så. Så svarta svara. Börstar lite, lite. Precis här med blomfrugorna, de blir lite glada på mig nu. Men det var ingen fiende så sett. Jag har ingen miljömupp, säger de. Jag tänker bara på att vi skulle kunna få ett bättre samhälle om vi samsades om resurserna. Men si, det vill de inte göra, Saab-ägarna. Aktieägarna på Saabet, de vill bara ha mer. Nu är det grafit uppe i Kiruna bara. Så grovfogden Littorin, han är där uppe och exploaterar allt. Littorin, Sven Otto, en jävla. Han kan det där med tillväxt. Han var väl ute och västra lite då. När han var där, på Gotland. Den där dalen där, vad fan den heter. Han hade varit ute och kört hårt. Men han sa upp sig själv. Ja, det finns stjärnor lite. Ja, då ska vi. Då ska vi tillsätta räven som barnvakt hos hönsen. Det är samma grej. Då säger jag så här, business is usual, säger de alltid. Business is usual. Fast den är ju inte det. Det är overdelvigt. Business is usual. Bill och Ben. Det är ryddarna, vet du, bil och ben, det är med sån och
De flydde över till Mexiko, vet du, Rio Grande. De hade snott den där mexikanska grejen. De snodde ju landet till Mexiko, grabbarna, Bill och Ben. Valentino Emerson. Riktiga stjärnor, Bill och Ben. Kommer du ihåg dem, Lars? Här är det kaffesump. Här. Hur luktar det kaffe? Då blir man kaffesugen, Lars. Nej, det blir inte Lars. Han dricker så sällan kaffe. Han dricker choklad. Jag ser. Han dricker nog choklad. Kuling, fel inte dig. Han dricker han dig. Och nöttan, hej. Kuling. Han är vatten i den här fan igen. Åh, det är vatten i den. Där ska det vara. Den här lilla grejer. Där ska vi sätta lite tomater snart, Lars. Det ska bli tillväxt på fribacken. Det ska inte vara någon jävla hia-hia tillväxt. Det ska vara riktig tillväxt. Riktigt. Det är fake. Tillväxt. Nu ska jag visa Lars. Hör du vad han skriker där ute, paprikaplantan. Han gillar inte det här. Han gillar inte mig. Men det kommer ju inga ämnen. Vad fan ska jag då låta han växa för? Det skulle ha funnits köpt tomater eller paprikor som man köper. Idag blir det PSA-test, Lars. Vad tror du? 8,1 hade jag, vet du. Det ligger väl på 10. Fan, det är farliga grejer det där. Fribacken, du måste tänka på Gunnar. Den där du har i brallorna, vet du. Han och myror i brallan, han och myror i brallan. Ja, den där blir bra. Här ska det växa tomater snart. Jag ska kanske inte sätta dem än. Men snart. Får bukt med de förbannade blomflugorna först. Helvetes jävla skitdjur. Där är ett ljus också. Låt mig få tända min overall där. Kommer inte ur den, vet du. Jag skulle ha en tjänare när jag cyklar, vet du. Så drar ur. Hjälp mig att dra av den där jävla overallen. Det är jävla hårt det där, vet du. Det är tufft, Lars. Nu luktar det kaffe. Kaffe utan grädde. Alltså kärlek utan kaffe. Ja, Lasse, kan du den där låten? Kaffe utan grädde. Ja, grabbarna, vad hette de? De kom från Arborå, vet du. Katosojko ishockey. Grabbarna, vet du. De gick på tekniska skolan. Arborå. Då skulle Bollnäs vara med. Bollnäsa lite. Hockey, Katosojko. Ishockey, vet du. Nej, fan. Habo Johanssons klubba, vet du. Habo. Ja, Habo klubba. Vi växte upp på hemgården, vet du. Det var bara bandet. Vi hade egen isbana på hemgården. Vi spolade egen is där. Fan. Det var statalängare för arbetarklassen. Hemgården. Men det moderatbandy, det var ju en överklassport. Holländarna gjorde skridskorna också en gång i tiden. Det var inga valloner som höll på att smidde de där skridskorna. Det var holländarna, vet du. Borna. De uppfann skrillorna, vet du. Fan, de har haft skrillor vid Stora Bält, danskarna, vet du. Det blir visst problem, vet du. Om danskarna har haft skrillor där. Då har fan inte de här blodtörstiga karolinerna, legoknäkterna, haft en chans. Det var legoknäktar. Hela skiten var legoknäktar. Det var Rutger McLeans brorsa, syras morsa, skottar och fan vet hur drägg de hade, vet du, anställt som mördarband, vet du. Ja, det var ju mördare. Sen har man Karolinska upp i Stockholm, sjukvården, Kaplan. På den tiden var ju läkarna de värsta fienderna för soldaterna. De bytte kniv för fan och skar i människorna med variga knivar. De dog som flugor. Florence Nightingale, krimkriget. Jag kollar upp det där lite grann nu. Nu kan vi ha kamrater. Lite historia också på morgon. Det skadar inte. Hej då.